Ja, hörni, vi ska nu se här om vi har ett paradbesök att göra, ja, eller om vi måste vänta lite på Hampus och Emmy för att de ska... Nej, de står faktiskt där. Här går tummen upp. Kameramannen Petter som är, han ger tummen upp där, ja, så det är väl perfekt. Och nu är det Hampus och Emmy, de har flyttat sig lite ser det ut som. Berätta för oss. Ja. Ja, vi är tillbaka här vid Heliga Trefaldiga med Diskrimineringsbyrån. Så det här blir vår sista Pride-besök för kvällen. Sen så kommer vi, kommer vi tillbaka till er. Det är så att vi kommer faktiskt få göra en väldigt roligt. Jag tänker, Lars-Göran, du vill kanske berätta vad vi ska göra. Så ska jag gå och förbereda mig. Åh, vad spännande. Nu får vi höra här. Det kan ni absolut göra. Mitt namn är Lars-Göran då, och jag är här på uppdraget av Diskrimineringsbyrån. Att belysa liksom själva diskrimineringsfrågan på ett annat sätt än att bara tänka sexuell läggning, religion, kön, ålder och så vidare. Alltså även för personer med funktionsnedsättning. Den här banan, en rullstolshinderbana som är byggt upp här. Med slalom, en dörr utan automatisk dörröppnare man ska ta sig igenom och så vidare. Jag tycker vi låter dem helt enkelt starta, eller hur? Hampus, ska du börja? Det är bara att starta när du känner dig klar. Så nu ska de alltså ta sig förbi de här hindren också, för att se nu vem som är snabbast i den här utmaningen. Ja, kör när du ska jag köra. Klara, färdiga och kör. Det är då en slalombana först. Ja. Och sen en dörr här då utan automatisk dörröppnare. Den här finns med för att kunna belysa liksom otillgänglighet i samhället. Har vi något tidtagarur här att sätta på dem? Hur mycket svårare det är att komma in genom en dörr om man inte har en automatisk dörröppnare där. Lite mer slalom igen. Och här har vi då en ramp. Ungefär den här lutningen är rampen idag. Som är kompletterad till en trapp då för att ta sig fram om man sitter i rullstol. Och den kan vara också svår att ta sig upp. Här vänder man och så kör man baklänges en kurva. Risken att vicka lite eller nästan välta är lite större då när man åker baklänges. Men de där som ni ser, vickskydden, gör att man ändå inte slår ihjäl sig alldeles för mycket. Upp igen för rampen. Åh, de ska åka tillbaka, fram och tillbaka. Wow, vad duktiga. Och sen igenom dörren från andra hållet. Och det kan vara nog besvärligt. Fast här kan man då ändå putta på dörren lite enklare än från andra hållet. Slalom avslutningsvis. Och så får vi se då vilken tid som det här slutar på. Vad har vi för tid? Bra jobbat, Hampus. Bra jobbat. 1:19. Det är faktiskt en väldigt, väldigt bra tid. 1:19. Yes. Klara. Färdiga. Kör. Nu kommer Emmy här. Återigen slalom. Det gäller att gasa liksom med ena armen och bromsa med den andra för att stolen ska styra sig. Och så har vi den här dörren då som även har såna här dörrstängare på sig. Som gör att den liksom går tillbaka av sig själv. Och det kan ställa till en hel del besvär för den som tar sig fram i rullstol till vardags. Håll gärna långt bak på drivringarna för att få det bästa styrka och bästa kraft för att ta dig upp. Bra. Och så vänder vi och åker baklänges. Den här kurvan. För att man måste liksom tänka tvärtom då i styrandet. Och det här görs ju idag som en liten rolig grej. Så där, bara att prova på. Alla är välkomna hit vid Trefaldighetskyrkan och testa. Men poängen är ju helt enkelt för att öka förståelsen för hur livet kan vara. Med en nedsatt rörelseförmåga. Lite slalom igen och se genom dörren från andra hållet. Ja, bra jobbat, Emmy där. Oj, oj, oj. Fastnar lite där i dörren nu. Det är som en liten tröskel att försöka ta sig över också. Så man måste upp på bakhjulen. Ja, jättebra. Kom igen sista. Och där går det lite backe uppifrån. Och där har vi målgång. Och tiden är 1:34.
1.34. Hampus bästa tid den gången. Grattis. Grattis. Tackar. Hampus. 1.19 fick du. Ja, det var ju extremt roligt att få prova på det här. För jag tänker, jag har ju aldrig upplevt hur svårt det kan vara. Så jag tänker, nu har jag ju en annan syn på er med rullstolar eller som har behov av rullstolar. Hur svårt det kan vara. Så tack så mycket att man fick uppleva det här. Men hur kändes det då, Hampus och Emmy? Hur var det? Berätta lite mer. Nu jag tänker, man får ju en hjärtinfarkt när rullstolen kör lite bakåtlut. Men den där lilla rampen som vi skulle upp på, den var ju tuff. Den var tungt. Alltså, ja, men det var roligt. Det var riktigt kul. Ja, hur var det för dig, Emmy? Jobbigt. Jobbigt. Jag har ingen styrka i mina armar alls. Så det var riktigt jobbigt med rampen och dörren och allting. Och, alltså, folk som gör det här vanligt. Alltså, wow. Stor eloge. Vilka armmuskler man måste ha. Mm. Och man Jesus. Har inget val. Nej, precis. Mm. Men, ja. Oh. Kul att få prova. Det är viktigt där med dessa stöd och det som behövs med automatiskt dörröppnar och alla de här olika... Ja, men det som verkligen gör livet lättare eller gör livet normalt, för det handlar om att vi alla ska ha samma chans liksom. Ja, ja, jätteviktigt faktiskt. Ja, tack så mycket till er. Ja, vi ska väl springa tillbaka till er nu, tänker jag. Ja, vi börjar springa, så syns vi snart. Det gör vi verkligen. Tack snälla. Underbart. Hampus och Emmy, där var liksom våra paradbesök. Nu springer de där. Det är riktigt roligt. Hoppas att de springer in i studion sen också. Det vore extra roligt.